Men du, är inte det här en bra present till Anna? Alltså hon ja. Har ju inte mode på sig, hon har ju mer pyssel. Det här är lite pyssligt liksom. Okej, men vad kostar den då tror du? Ja, 10-11 tus. 10-11 tusen kronor? Herregud, alltså 1000 spänn är ju max alltså. Det är... Mer har jag inte då. Åh herregud, det var sista gången jag handlade med en fattiglapp. Vill ni se mig förnedras mer så titta på nya säsongen av Solsidan. Premiär i oktober på C More och på TV4.